Hörrni, rubriken på det jag ska säga idag, det är du är inte ensam i lidandet. Paradoxen när vi läser texterna, det är att det är de mest fundamentala och stora sanningarna i Bibeln som betyder som mest när det blir den lilla och enskilda människan som möter själva livet. När vi går igenom svåra passager så smyger sig någonting på oss alla. Det är känslan av ensamhet. Den kanske bara är inuti oss. Den kan vara mitt i stora folkmängder som här i kyrkan. Så kan det ändå vara så att man präglas av en ensamhet som sitter på djupet. Och i synnerhet om man går genom svåra perioder. Någonstans i den här skärningspunkten mellan tvivel och tro, lidande och att det går bra, det är där Bibeln tar tag i de här riktigt stora frågorna. Texten vi har läst ifrån Jesajas 53 kapitel, de sex första verserna, du kan gärna läsa vidare också. Det ska vi uppehålla oss vid idag. Där talas det om att, och det handlar ju om Jesus och korsfästelsen, så vi förstår det. Texten är skriven i en tidsepok långt före att Jesus dör på korset. Och samtidigt är själva språkdräkten att man har varit med om det redan. Vem trodde på det som vi hörde? För vem var Herrens makt uppenbar? Det vill säga profetiskt, alltså framåtblickande, så blickar profeten mot det som ska ske. Men det kläs i ett språkbruk som om det redan har hänt. Det vill säga att den verkligheten som bröt in där den här påsken när Jesus korsfäst, den är på något vis för profeten redan i tanken en verklighet. Det var våra sjukdomar han bar och våra plågor han led. Just därför så kan du och jag resa oss upp. Det är det jag ska försöka tala om idag. När det är som allra tuffast. Besegra de allra största utmaningarna i vårt liv. Som jag sa, texten och kapitlet som har delats in i Jesaja, det börjar med det här. Vem av oss trodde på det vi hörde? För vem var Herrens makt uppenbar? Jag tror att du kan känna igen det där. Jag tror alla gör det. Den här känslan av att tron eller tilliten får sig en törn när det inte riktigt är självklart längre framöver. Det är på något vis som att det står och väger i den här känslan av att vara utlämnad. Och då kommer också tilliten och tron att faktiskt utsättas för prövning. Och det är där själva Golgata undret, om man säger så. Att Jesus dog och tog på sig våra bekymmer. Det är där det blir som den mest glimrande diamanten. Johannes, när han i sitt evangelium ska förklara det här, så säger han att ordet blev kött, eller om du så vill. Gud själv blev människa. Han gick våra vägar. Det var så att vi såg Herrens härlighet hos denne Jesus. Historien har alltid haft svårt med Jesusgestalten. Svårt är det antingen då med gudomligheten hos Jesus eller det mänskliga. Genom historien så är det väl så att gudomligheten, den som inte har velat tro på Jesus, har ju ofta kunnat acceptera att jo, men det var en betydande historisk figur, men det här gudomliga, det har jag svårt med. Det är liksom inte någonting. Så låter den som inte tror. Den som tror, vi som tror är ofta hamnar i andra diket på samma väg, nämligen att Jesus skulle varit så väldigt tydligt mänsklig. Kan det verkligen vara så? Kan verkligen Gud själv, nej, så mänskligt kan det ju inte vara som det presenteras. Och som man på något vis antingen gjort Jesus bara som en människa eller bara som den Gud som steg ner. När Bibeln talar om det här, och det är kristen tros själva grundläggande fundament, det är att Jesus var 100% människa och 100% Gud. Hur går det ihop? Ja, det går inte ihop med våra kalkyler, för här talar vi om miraklet. Nämligen att Gud sände sig själv, sin egen son, led för oss och tog vårt lidande. Han iklädde sig vanlig mänsklig gestalt. Det var ungefär det som Bibeln beskriver, ungefär en period av 33 år. Det är ganska kort, tycker vi som är äldre, än så i alla fall. Han hinner då grundlägga, mänskligt sett, då, en rörelse
som inom några årtionden, måste man säga, erövrar världen, sätter agendan och skapar ett helt nytt paradigm för hur det vi idag känner som den västvärlden kommer att tänka. Vi delar in vår historia till och med i före och efter Jesus. Han var tydlig identitet som människa. Han var jude. Han hade de typiskt judiska kläderna på sig, hörntofs på sin mantel och allt det här. Det vill säga, det gick väldigt lätt att placera honom. Han talade också med all sannolikhet med galileisk dialekt när han talade. För han var sann människa. Människa fullt ut. Vi har ju fått en översättningar som vi säger Jesus. Det han förmodligen själv lystrade till, det var det hebreiska Joshua ben Josef. Jesus Josefsson. Det vill säga, han var människa. Han växte upp precis som du och jag. Han delade alla mänskliga villkor, till och med frestad. Vi säger väldigt ofta språkligt, och det är rätt, att Jesus var snickaren från Nasaret. Men när Bibeln presenterar det så står det faktiskt, och här är viktigt med de små orden, det står faktiskt att han var snickaren i Nasaret. Det vill säga, han fungerade under större delen av sin tid som bysnickaren. Det står i bestämd form när man försöker att beskriva honom. Då är det de som växte upp tillsammans med honom. Han har undervisat i synagogan. I Markus 6 kapitel så står det, och då säger de så här, men var han fått det här ifrån? Vad är det för visdom han har fått? Och så börjar man där, hur kan han utföra sådana underverk med sina händer? Och så säger man så här, är det inte snickaren? Marias son, bror till Jakob och Josef och Judas och Simon, bor inte hans systrar här hos oss? Det vill säga, man identifierar, han är en del av den där familjen. Vi vet ju till och med vad syskonen heter. Och vi vet att han hade systrar, de nämns inte vid namn här. Vad är han? Vad har han fått det här ifrån? För någonting identifierade man på hemmaplan. Nämligen att det här är inte vilken grabb som helst. Som är lite snits och snille, kunde förkunna. Nej, det var någonting utav Guds välbehag. Vi såg honom och vi såg i honom Guds härlighet. Han jobbade och skaffade sig naturligtvis, som man kallar det för, förtroende den vägen. Han vann, står det, både Guds och människors välbehag. Det vill säga, han var en vanlig hantverkare också. Han var inte bara den som predikade, samlade, nej, de flesta åren så var han en snickare. Troligtvis så kan man väl säga att vi säger snickare. Det är mycket möjligt att ordet egentligen skulle översättas med stenhuggare. För han var husbyggare. Han jobbade på stora byggen som fanns intill Nasaret där han växte upp. Det vill säga, han var van att jobba på det sättet. Han fick passa tider och hålla leveransdatum, och han kunde hålla fast vid givna priser. Hade han lämnat offert så fick han följa den. Det står ju gång på gång i texten hur Jesus knyter an till det här. Han säger när någon ska bygga ett hus, då sätter man sig ner först och kalkylerar om det ska bli färdigt. För det är ju genant om man börjar bygga som man inte råd hela vägen. Utan det gäller ju att se till att lån och lånebild och räntor och amorteringar och allt funkar så att man kan bygga klart. Allt det här var Jesus väldigt hemma med. Han växte upp som äldste sonen bland syskon. Det framgår ju av det för Maria. När Jesus föds in i familjen så är det ju så att han är den första. Maria var ju jungfru, står det. När Jesus tar barnen i famn och välsignar, det har ju vi ofta försökt göra likadant. Då är det ju ganska ofta så att vi tar personer som vi vet kan hålla i en bebis så det funkar. När Jesus tog ett barn så var han inte en fumlig ungkar i 30-årsåldern som aldrig hade rört en unge. Absolut inte. Han hade ju tagit hand om syskonen. Inte helt otroligt så hade han fått gått in ganska tidigt. För Josef, det vill säga Marias man, träder ur historien lika snabbt som han kom i den, så att säga. Det tycks vara så att Jesus har ett försörjningsansvar, vilket märks vid korset. Där Jesus överlämnar försörjningsansvaret för Maria och familjen till en av lärjungarna. Han var under en period tidigt i sitt liv, vilket kom att prägla honom, så var han flykting och invandrare i Egypten. De fick vara på flykt ganska länge. Regimen förföljde. Han levde ett vanligt liv med fest och bröllop och begravningar. Allt det där var en del av Jesu liv. Han delade allt. Han frestade, som jag sa, som vi alla. Texten säger att han har prövats på alla sätt och varit som vi
men utan synd. Nu skulle jag tippa att du märker det här. Du som är troende börjar säga, men var han så mänsklig? Var det verkligen så? Ja, så hade han systrar, det har jag inte tänkt på. Eller vad det var nu för någonting. Och du som har valt att hålla dig lite distanserad till det här. Du tänker, ja ja, så var det ju självklart. Men det där med Gud. Att han skulle ha med Gud att göra. Och så blir det den här klassiska svårigheten att hålla ihop. Han var sann människa och sann Gud. Han var med och tog ansvar hemma. Han hade oro för hur konjunkturerna skulle se ut i byggföretaget. Det skulle ju drivas vidare. Han var fattig. Det är uppenbart att det är någonting som tar tag i Jesus när han ser den fattiga änkan lägga ner. När det är dags för insamling i samband med tempelbesöket så står man och tittar. Och några kommer demonstrativt och lägger sopar i ordentliga gåvor. Men då är det ju en änka med två kopparslantar. Och då säger ju Jesus det. Och det är som man riktigt känner hur han har en erfarenhet ifrån sin uppväxt. Han säger så här, sannerligen säger han till sina lärjungar då. Den där fattiga änkan gav mer än alla de andra. De tog av sitt överflöd och lade bland gåvorna. Men hon gav i sin fattigdom allt vad hon hade att leva på. Jesus visste hur det var när det var två kopparslantar kvar. Bara lite myntskrammel i botten på plånboken. Han visste hur det var för han delade allt. Det framgår också av texterna att han vet vad det är när spänningar uppstår i familjen och relationer slits. Det finns en av de beskrivningar där det står så här, bara citerar, inte heller hans bröder, de här som räknades upp tidigare, inte heller hans bröder trodde på honom, står det i Johannes 7 och 5. Det blev liksom för mycket, även för dem. Så det fanns en distans där, en spricka. Han hade ensamheten. Det står så här i Lukas 9, 58. Och det säger Jesus så här som en förklaring till i sin egen situation. Rävarna har lyor och himlens fåglar har bon. Men människosonen har inget ställe där han kan vila sitt huvud. Han uttrycker alltså en ensamhet. Han kunde singellivets villkor. Det har vi sagt många gånger ifrån talarstolen här. När alla andra i Johannes evangeliets sjunde kapitel står det så att alla gick hem, var och en till sitt. Men Jesus gick till Olivberget. När alla andra tände kvällslamporna hemma, tände grillarna, så gick han ensam. Han gick ensam till Olivberget. Han visste vad det var. På korset då, som blev slutet på, på den här historien före uppståndelsen, där är det så att han fortfarande tycks fördela försörjningsbördan och ha den kvar. Hebreerbrevet uttrycker det så här i fjärde kapitlet. Och det är från femte versen. Det talas om att vi har inte en överste präst, det vill säga Jesus syftade på då, som är oförmögen att känna med oss i våra svagheter. Utan en som har prövats på alla sätt och varit som vi, men utan synd. Lyssna nu. Låt oss därför frimodigt träda fram till nådens tron för att få förbarmande och nåd i den stund då vi behöver hjälp. Vi har en Jesus som vet hur det är att känna sig ensam och svag. Därför kan vi frimodigt träda fram när vi behöver hjälp. Hur var det han sa, Jesaja? Ska vi titta närmare på Jesaja 53? Den här texten som vi har läst tidigare och som du kan ta fram. Vi ska ta och gå igenom den lite grann. För den beskriver hur denne Jesus, sann människa och sann Gud, tar våra smärtor, det som är svårt för oss, våra missgärningar, så bär han dem på sig. Det vill säga när du och jag hamnar i svåra situationer så vet vi går inte ensamma. För han bar vårat bekymmer. Hur stod det här nu då? Jo, det stod så här. Han var föraktad och övergiven av alla. Föraktad och övergiven, ensam, utanförskap. Du som känner det här utanförskapet. På något sätt så blir den egna känslan, den här, jag hör inte riktigt till. Jag ser annorlunda ut än andra, eller jag har inte riktigt rätt bakgrund, eller jag har inte presterat tillräckligt, eller jag har inte bott i Sverige tillräckligt länge, eller vad det nu är. Allt sådant utanförskap, när du bär det, så vet du att Jesus själv
inte bara bar det som flyktinggrabb, utan han bar det på korset. För han var föraktad och övergiven. Ensamhet och utanförskap, det var han som bar det, och han bär dig och mig när vi är i det läget. Det står så här, han var en plågad man, van vid sjukdom. Eller han visste vad sjukdom var. Det här går att översätta väldigt tydligt. Det vill säga, Jesus hade erfarenhet av sjukdom. För man blir väl inte van vid sjukdom om det bara är ett kort besök. Nej, det var inte ett kort besök Jesus gjorde i lidandets verklighet. Han som hänger på korset var van vid sjukdom. Han hade brottats med, han hade mött i sin närhet, både i Nasaret och senare i Kapernaum, och naturligtvis i sin tjänst. Och när han går korsets väg så är det så att han har vanan utav sjukdom. Det står så här, en som man vänder sig bort ifrån. I en situation som andra helt undviker att trassla in sig i. Man vänder sig bort. Har du varit med om det där någon gång när du hamnar i en konflikt eller blir ifrågasatt eller någon komplex situation, så är det kanske i synnerhet vi svenskar som är lite fega. Istället för att ta ett steg fram och försvara den som är utsatt, så tar vi två steg tillbaka för att inte hamna i det. Det här vet Jesus hur det är att bli utsatt för det. När andra vänder sig bort ifrån mitt bekymmer. När man inte bryr sig, ja det kanske man gör, men man tänker inte på något sätt hjälpa du. När andra vänder sig bort så vet du att Jesus är hos dig. Du blir aldrig ensam, du går aldrig ensam när du är utsatt för attack på något sätt. Hur den kommer så vet du att Jesus är med. Han var föraktad, sa texten, och utan värde i våra ögon. Är du en sån person som lätt identifierar dig med det här att vara värdelös? Kanske saknar det som uppskattas på arbetsmarknaden. Och du uppfattar det här nästan ett förakt i det. Eller du har ständigt dragits med det här. Du var inte snyggast i klassen, snabbast på gymnastiken eller den först som valdes eller på något sånt sätt. Du, den smärtan, för den finns ju där, det är någonting som Jesus är med. Det är inte, du kanske inte är den rikaste och de bästa prylarna och inte hänger med. Du, Jesus vet hur det är. Hur var det vid den där kistan där hon la i sina kopparslantar? Där rörs hela Jesu inre upp. För han känner så väl igen det. När du går igenom det här så vet du att det var din fattigdom. Det var din utstötthet. Det som gör att du och jag är föraktade i andras ögon. Det är det han bär. Men det var våra sjukdomar han bar. Så står det i texten. När du och jag drabbas av sjukdom, för det gör vi. Det går inte att tro på ett sånt sätt att du blir, så att säga, kommer undan. Men det vi vet, det är att det är inte så att Jesus bara bär oss. Han bär också sjukdomen. För det var våra sjukdomar han bar. Och han kommer att bära dig, du som har fått en diagnos eller är orolig på något sätt. Gud kommer att bära dig. För han håller både dig och sjukdomen. Han har redan, det var våra sjukdomar han bar, säger Jesaja. Han blickar alltså tillbaka på det kors som han mänskligt sett och tidsmässigt blickade fram emot. Det var våra sjukdomar han bar. Det var våra plågor han led. Han bar vårt lidande. Att inte vara som andra, kanske komma från en komplicerad bakgrund. Det där spökar ständigt och det är liksom på något, det kan vi ju inte bli av med hur bakgrunden ser ut. Någon släkting som alltid ställer till det eller föräldrar som gjorde sånt som föräldrar absolut inte ska göra. Du, det var våra, det var dina plågor han led. Han var sann människa och sann Gud. Det var det här han bar när han dog på korset. Och så småningom ropade ut, det är fullbordat. Vad var det som var fullbordat? Jo, det var detta att Gud själv skulle bryta syndens och det destruktivas makt. Så när vi möter det som har med själva nedbrytande krafterna i vårt liv att göra, så vet vi att han har segrat. Han segrade på Golgata. Han vet vad det är att vara människa. Vi kan med frimodighet gå fram till honom. Det är aldrig så att när vi går fram till Jesus, vår överste präst, så är det någon slags förhör om vi har lyckats vara tillräckligt någonting.
om vi har bett tillräckligt mycket eller gett tillräckligt mycket pengar inom kollekt eller något sånt här, eller var det hyfsat. Nej, det är inte alls det. För han har burit, det är nåd när du går fram till honom. Hur du än har ställt till dig i ditt liv, hur du än känner dig utstött och ratad av andra, hur din situation än ser ut, självförvållad eller utav andra som har ställt till det, så ska du veta det att Jesus kan du vara frimodig till. Du kommer aldrig att möta föraktets ögon. Du kommer aldrig att känna att du inte hör hemma i kretsen runt omkring Jesus själv. Det står så här också. Vi trodde att han blev straffad, slagen av Gud, förnedrad. Ganska ofta när vi stöter på svårigheter, du och jag, så kommer den här tanken att det kanske är Guds straff. Det kanske är så att på grund av att jag inte fixade mitt liv som jag borde, så kommer ett straff. Det här får jag. Det är aldrig på det sättet. Självklart har våra felsteg konsekvenser i livet. Men det är aldrig så att Gud straffar. Utan Gud bär. Vad var det han gjorde? Han sände sin son och bar. Vi trodde, eller vi anser, att den som drabbas på det sättet straffas av Gud, är slagen av Gud och förnedrad. Men så är det inte när du och jag möter, för Jesus har burit detta. Gud själv har redan tagit på sig den situationen där vi tror och känner, och kanske med rätta tänker, jag borde bli straffad för det som jag har ställt till det. Du, så gör inte Gud. Det står om Jesus, han blev pinad för våra brott, sargad för våra synder. Lägg märke till att det står så, att det står våra brott. Det är alltså inte så att den som är kristen måste ha ett helt fritt brottsregister. Vi måste söka i något register och se om du duger i en kristen församling. Så är det inte. Men vi vet att det var våra brott som han bar. Det var han som sonade det vi ytterst sett borde sona. Han blev pinad för våra brott, sargad för våra synder. När vi själva har ställt till det på ett eller annat sätt, så är Jesus där. Han har burit straffet för ditt brott. Han har burit det som ytterst sett, den förbrytelse du eller jag har gjort, den bär han. Det handlar om att öppna upp för den förlåtelsen. Att i djupet ångra ett snedsteg och någonting som man har gjort fel, så då kommer hela den här kraften som Jesus hade när han ropar ut, det är fullbordat. Den kommer att bära dig. Det är inte så att du för alltid är stämplad som förbrytaren. Utan du är segraren, därför att Jesus har segrat på våra vägnar. Han tuktades för att vi skulle helas. Hans sår gav oss bot. Det här är ju ett komplicerat bildspråk, men en väldigt enkel sanning. Det skulle ta bra många bibelstudier att ta hela den här, och det får vi göra någon gång. Men inte idag på förmiddagen, jag ska alldeles strax sluta. Men det jag vill ha sagt är, han bar vårt lidande. Du är aldrig ensam när du har det tufft. För Jesus vet hur det är att vara människa. Texten sa så här också. Vi gick alla vilse som får. Var och en tog sin egen väg. Men Herren lät vår skuld drabba honom. Han lät vår skuld drabba honom. Försoningens allra djupaste, kristen tros själva djupaste sanning. Den är inte mystisk och komplicerad, den är väldigt enkel. Jesus har dött för varje människa. Han lever som sann människa och sann Gud. Han blir avrättad för dina och mina skulders skuld. Gud själv träder in, och därför har kyrkan i alla tider och även i Pingstkyrkan i Uppsala kunnat säga till dig, när du tar emot Jesus, när du i djupet ber honom om hjälp, om syndernas förlåtelse, så är han där. Och så bär han både dig och din börda. Han renar dig från all synd, för det var våra skulder och synder han försonade. Du som har ett tufft liv just nu, kom ihåg att Jesus bär dig. Han har mött allting. Han var frestad i allt som vi, utan synd förstås. Men han har mött det. Så han kommer att, så att säga, komma med dig på vägen och säga, du, det här har jag varit med om. Oron inför ett läkarbesök. Du, käre vän, det här har jag varit med om. Jag går med dig. Det är vad Jesus säger.
ångern. När någonting har varit fel så kommer Jesus att säga, du, det är inte bara det att jag vet hur du har det. Det är också så att du är förlåten. Ta aldrig mer upp det där. Du är förlåten. För det var våra synder och vår plåga han tog på sig. Han var inte bara någon som på distans hade förstått. Utan han blev människa. Så ingen situation. Han var prövad i allt som vi. Han upplevde mänskliga livets alla olika facetter. Och samtidigt så var han syndfri. Och det gjorde att han kunde bära vår synd. Det här är evangeliets själva kärna. Att Jesus själv gick in i vårt ställe. Jesus själv tog ditt och mitt vardagsliv. Dina och mina bekymmer. Dina och mina felsteg. Dina och mina stora frågor både inför nu och framtid. Ånger inför det som har varit. Brännmärkt av det som har hänt. Jesus har burit allting på korset. Där skulle man önska att man kunde dikta och så. Men jag bara säger så här. För jag anar och förstår att här i kyrkan. Eller alla ni som följer oss via olika mediekanaler. Ni vet att när det här budskapet når. Då är det någonting som händer i våra inre. Det vi har bara behov av att säga Jesus. Jag vill ha del av detta. Förlåt mig mina synder. Förlåt mig det jag har gjort. Namnge det gärna. Och då kan jag som en Herren tjänare säga. Du blir befriad. För det var inte så att han kanske dog för dig. Han dog för dig och mig. Han såg att vi alla var vilse och gick vilse som får. Vi tog var och en vår egen väg och så gick det åt skogen. Han känner till det, men han bar allt detta på sig. Det här är evangeliet. Det här är det gladaste jag kan säga till dig som kämpar med själva livet. Det var våra synder han bar. Det var våra sjukdomar han tog på sig. Våra brott och vår skuld, det var det han sonade. När han ropade ut på Golgata, det är fullbordat. Då var det och är fullbordat för dig. Det enda som återstår är att du tar till dig det här. Ja, men hur ska det gå att leva vidare då? Kommer jag verkligen att klara? Det behöver du inte bekymra dig om nu. Ta till dig förlåtelsen så finns det en kraft som Jesus utlovar. Han kallar det för hjälparen, den helige ande. En kraft som gör att du faktiskt kan leva ett segrande liv där du hade tidigare alla dina nederlag. Men det börjar med att synderna förlåts. Nu ska vi bedja tillsammans. Det är så vi alltid gör i vår kyrka. Och vi är också glada över att det ständigt får vara så att människor får möta Gud i den här gemenskapen. Oavsett om du sitter på läktaren eller här nere eller med oss via de olika mediekanalerna så är Jesus hos dig. Säkert har anden belyst någonting i ditt liv. Då vet du att när anden kommer så är det inte för att förebrå dig och liksom hytta med fingret och säga att du borde varit annorlunda. Utan erbjudandet är Jesus har burit våra svagheter. Jesus har burit våra misstag och våra brott. Vår oro och våra felsteg, det har han burit. I vår kyrka så gör vi alltid så att du som önskar personlig förbön, du ska räcka din hand. Och det får du göra nu, oavsett om du sitter på läktaren. Jag generar inte och pekar ut dig så här. Men ni som behöver förbön, ska be för er. Gud, du välsigne er. Gud, du som behöver kraft i din vardag att leva det här segrande livet. Gud, du välsigne er. Både på läktaren och här nere. Herren är hos dig och även alla ni som inte är synligt kan du räcka handen ifrån mig sett här. Du vet att där du är, där finns Jesu försonande kraft. Där finns den här totala förvandlingen tillgänglig. Det är flera som har räckt händerna. Är det någon mer innan vi ber? Så visa det så ska vi be för er också. Jag ska be för dig och er som räcker händerna nu. Gud välsigne er. Jesus är här. Tack Jesus för att vi får lita till att din försoning och din kraft den gäller här och nu. Herre, jag vill särskilt be för alla de som har räckt sin hand och gett sig till känna inför dig. Men någonting som ska läggas under den kraft som är förlåtelse och seger. Herre, tack för att du är här med din andes kraft in i varje situation. Herre, tack att det inte finns något felsteg, någon synd som är oförlåtlig. Utan din kraft, när du sa att det är fullbordat, den befriar oss från syndens och dödens destruktiva kraft.
Tack Jesus för att du också är hos den som har oro, svårigheter, någonting som ständigt har skavt i åratal eller något som hotar för framtiden. Herre, tack att vi frimodigt får proklamera att det var du som bar allt detta och du går tillsammans med oss när vi utsätts för prövning. Du som var testad och prövad i allt, tack att du också går med oss i de svåra och tuffa situationerna. Tack Jesus för din nåd över var och en av oss och särskilt den som nu ber dig om syndernas förlåtelse. Jag tackar dig Jesus. Amen.